France-Galles, en fait, Isabelle Geneviève Marie en Galles, i 9 oktober 1947 i Paris, död den 6 januari 2018 i Neuilly-sur-Seine, var en fransk sanger med en omfattande karriär. Hon kom från en familj där faren var textförfattaren Robert Gall och moren Cécile Berthier var dottern till Paul Berthier, medgrundläggare av Petit Chanteur à la Croix de Bois. Hon var syskonbarnet till gitarristen Danny Lable och komponisten Vincent Berthier de Lioncourt. Våren 1963 uppfordrade faren henne till att spela in sånger och sände demoerna till musikförläggaren Denis Bourgeois. I juli samma år var hon på en audition hos Bourgeois vid Théâtre des Champs-Élysées i Paris och efter detta önskade han att skriva kontrakt med henne omedelbart. Gall signerade senare för Philips Records. Galls första single, Ne sois pas si bête, Icke vær så dum, blev spilt på radio för första gången på hennes 16-årsdag. Den blev gitt ut i november och blev en hit. Gall vann Eurovision Song Contest i 1965 för Luxembourg med Gainbourg sangen Poupée de cire, Poupée de son. Året efter spelade hon in en ny Gainbourg-sang, Les Sucettes, Slickepinnene eller Smockene. I 1966 flyttade hon till Västtyskland och spelade in ett album på tysk där. Tidigt på 1970-talet flyttade hon tillbaka till Frankrike. Gall gifte sig i 1976 med den franske sångaren och låtskrivaren Michel Hamburger eller Michel Berger. Scenens namn var Michel Berger, som hon också hade en succesrik sångkarriär samman med. De fick 2 barn. Michel Berger döde brått av en hjärteinfarkt i 1992 och dottern Pauline gick bort i 1997, bara 19 år gammal, i cystisk fibrose. Efter mannens och dotterns död bosatte Gall sig i Dakar i Senegal, Västafrika. Gall var involverad i Cœur de Femme, en välgörenhetsorganisation som hjälper hemlösa barn, särskilt i land i Afrika.